Och nu så har sommaren kommit, för jag har stagit på kön. Jag gör mycket vatten i bäcken, så där så det hoppar och far. Jag gör fullt med svalor som flyger, och myggor som svalorna tar. Jag gör laven nya på täten, och små fågel bor här och där. Jag gör himlen vacker om kvällen, för jag gör den alldeles skär. Och smultron det gör jag åt barnen, för det tycker jag de ska få. Och andra små roliga saker som passar när barnen är små. Roligt. Ja, det är det. Så, då ska jag mixa ner den här och så ska jag bränna ner en CD till det sen. Fast på början så missade jag lite faktiskt. Gjorde du? Ja, det var för att det blev jättehögt.